Vilka är de viktigaste åtgärderna för att bevara arterna? Ja, det beror ju på vilka arter man pratar om och i vilka miljöer de lever. Men för skogslevande arter så behövs ett skonsammare skogsbruk där man tillåter träd i olika åldrar och skog med lång kontinuitet och där man bevarar och skyddar arternas livsmiljöer. Och för gräsmarkerna krävs en skötsel som leder till att det finns öppna blomrika miljöer, gärna i anslutning till andra biotoper som behövs för boplatser och skydd för vissa arter. För detta krävs en småskalighet i brukande av landskapet, och för att åstadkomma det är det viktigt att gynna en levande landsbygd. För marina arter behövs bland annat fler skyddade områden och till exempel trålningsfria zoner i haven så att bestånd kan återhämta sig.